I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swing of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Hej på er allihopa! Innan vi går tänker jag göra en JFR-haul. Jag tänker alltså visa lite saker som JFR.se har skickat hem till mig. Här är paketet och jag öppnar det på en gång så vi kan se vad som är inuti. Och jag kommer som vanligt länka till alla produkter i beskrivningen så ni kan hitta lätt till produkterna och gå in och kolla om det är något som intresserar er. Det första jag har är ett erbjudande till er och koden är FRIFRAKTLIN. Och då som ni kanske förstår så ger den koden FRIFRAKT. Och den koden är giltig till den 10 maj. Så fri frakt lin för fri frakt på JFR. Sen har jag bara en helt rös med produkter här som jag tänker gå igenom. Och just de här ser jag fram emot att testa i sommar. Det är 4 stycken soltatueringar. Och det är 4 så här hjärtan. Och som jag har förstått det så är det typ så här, ja men det här är typ så här plåster. Eller alltså typ klister som man sätter på med valfritt ställe på huden. Och sen när man då solar och blir brun i sommar så kommer ju huden som är under de här klisterlapparna liksom fortsätta vara ljus. Så då när man har tagit av det här lilla plåstret, typ när man har blivit lite brun, så kommer det ju vara en soltatuering. Alltså, då kommer man ha ett liksom ljusare hjärta på kroppen. Och jag tror att det kommer bli ascoolt, så. Sen har jag 2 hudvårdsprodukter och båda kommer från märket Formula 10.0.6. Och jag visade ju massa produkter från det här märket i min förra JFR-hall. Och jag älskar de produkterna. Så då beställer jag helt enkelt hem lite fler produkter från det här märket. Och först deras Get Your Glow On Brightening Peel Off Mask. Och jag älskar peel off mask. Så jag föredrar dem för de här vanliga maskerna som man måste typ tvätta av och sådär. För det tycker jag är jobbigt. Jag tycker det är lättare att bara ha på den här som man liksom kan dra av. Och det här är med papaya och citrus. Och sen har vi Deep Down Detox Ultra Cleansing Mud Mask. Det här är liksom en vanlig sån mask som man, ja men, rinsar av. Och det här är med orange och bergamot. Vad det nu är. Sen har jag 2 produkter från Anastasia. Då är det först deras pincett. Och ja, det är som sagt en pincett som man har på ögonbrynen med. Så ser den ut. Och den andra produkten från Anastasia var deras Highlighting Duo Pencil. Och det här är då helt enkelt en highlighting penna. Den här är typ hudfärgad. Och den här är typ lite guldig. Och det står så här: use along the brow bone on the lid or in the corners of your eyes for an instant illuminating lift. Så det är liksom en highlighting penna, typ så här lite skimrig. Som ska ljusa upp några delar av ansiktet. Sen har jag The Mini Beauty Blenders, Micro Mini Beauty Blenders. Jag har ju den vanliga Beauty Blendern, men de här är mini och de är så söta. Och de här, de blir lite större när man så här blöter dem, men de här kan man ju använda för att blanda ut concealer och komma åt runt alla delar av ansiktet. Jag är så taggad på att använda de här, så söta. Sen har jag en vit bralette. För att jag beställde deras svarta i min senaste JFR-haul. Och den är på mig nu som ni kan säga. Och den älskar jag så känner jag att jag vill ha en vit också. Och sen beställde jag en svart spetstopp. Ett linne. Och den ser stört fin ut. Typ så här festlinne. Eller sommarlinne. Jättesnyggt. Sen har jag 2 borstar. Den första kommer från Sigma och det är deras Tapered Face. Och den här kan man väl använda till lite vad som helst, typ highlight eller hud under ögonen. Bronzer, rouge, typ vad som helst. Hur mjuk som helst i alla fall, och jag vet att Sigma har grymma borstar. Och det här är nummer F25. Sen har jag en till borste som sagt och den här kommer från The Balm. Och det är deras Powder to the People. Borste. Det är alltså en pudelborste. Den här är också jättemjuk. Och typ bra storlek för en pudelborste ser ut som. För att typ de pudelborsten jag har nu, de är så här gigantiska. Men den här kan man liksom verkligen komma åt. Och det sista jag har ligger inplastat här.
Och det är ett puder från The Balm. Det är deras Sexy Mama Anti-Shine Translucent Powder. Transparent puder som ska göra så att du inte blir oljig eller shiny i ansiktet. Det ser ut som att det har färg i förpackningen, men när man lägger det så här på huden så blir det translucent. Det var alla produkter jag hade från JFR den här gången. Kom ihåg rabattkoden och kom ihåg att kolla beskrivningen för länkar till alla produkter. Annars får ni ha det så jättebra, så hörs vi nästa video. Hejdå! I wanna dance by water 'neath the Mexican sky.